Det här är vår nya Enhanced Interior Dressing. Perfekt för dig som vill blåsa lite nytt liv i din inredning. Den lämnar en kladdfri antistatisk yta med en satinfinish. Det här är en superenkel produkt att använda. Man tar en duk, duschar på lite duken, lägger ut över ytan, vänder på duken och buffar av. Så nu tänkte jag och Janne visa lite på ett par olika bilar. För det kan ju skilja sig lite beroende på vad man har för material och sådär. Så får ni avgöra själva när ni ser resultatet. Självklart har vi gjort rent hela ytan ordentligt med APC innan. Så vi har en ren och fräsch yta att jobba med. Sen tar vi bara produkten, tar en duk, duschar i några duscher där. Och sen applicerar vi här över den panelen som vi jobbar med. Vi sätter och lägger ut ordentligt. Så, sen vänder vi på trasan. Och så buffar vi av ordentligt. Nu sitter jag i Freddes gamla bil som är en Lancia Delta. Den är väl säkert 30-35 år gammal alla gånger. Så att i den här bilen är det ju lite mer vinylliknande material. Så man kommer få lite olika resultat beroende på vilket material man har i sin bil. Men i det här fallet så var det ju skitbra. Ni ser skillnaden där. Det är tydligt var tejpen har suttit. Asenkelt och jättetrevligt resultat. Nu sitter vi i en E46. Materialet på den här är lite mjukare plast och ni ska få se hur det blir på den här. Och det är inte bara för sin skull, alltså utöver att det ser väldigt nice ut i hela interiören när man kört med den, så lämnar den ett starkt UV-skydd och återfuktar alla paneler, så interiören kommer hålla sig mycket fräschare längre. Ett till bra användningsområde för Enhancen är att köra den på gummimattorna. Gummimattorna vi har med oss idag är inte superofräscha, men ni vet hur ett par gummimattor som har ett par år på nacken kan se ut. Så precis som med alla andra paneler duschar vi några dusch först i duken och sen så applicerar vi ut. Och fördelen med att köra med Enhance istället för exempelvis Refined eller en annan däcklans som man kan, eller som vissa har gjort, det är att har man kört med däcklans så vet man ju hur halt det blir. Det är därför man inte ska köra däcklans på gummimattorna. Men med Enhancen blir det inte samma, så då slipper man det här att doppa in med lite fuktiga skor och så blir det en berg- och dalbana och man knappt kan typ bromsa. Den fungerar även väldigt bra på skinnstolar och skyddar och återfuktar stolen. Så jag ska visa er här nu, skillnaden. Sådär, nu har jag lagt ut över halva stolen här. Så jag bara buffar av, så drar vi av tejpen och ser hur det blev. Som ni såg när vi gjorde stolarna här så ser man ju inte jättetydlig skillnad. Jag kan se det med blotta ögat här, jag vet inte hur mycket det plockar upp på kameran. Men så beroende på vad man har för färg och material på interiören så kommer det synas olika mycket. Det man ska tänka på då är att man fortfarande har skyddat mot UV-ljusstrålar och man har även återfuktat materialet. Så att det är alltid bra att göra det ändå, även om man inte kanske alltid ser superstor skillnad. Tack för att ni kollade och hoppas ni gillar produkten. Om ni har testat produkten får ni gärna lämna en liten kommentar om vad ni tyckte. Och annars i vanlig ordning har ni några frågor, bara ställa dem där nere så syns vi i nästa video. Hej då!